Vad som från början var en helt vanlig shoppingrunda för Mara McInerney i New York i USA slutade i katastrof. Hennes väska tycks explodera precis när hon är på väg att betala. Vad som var orsaken? Batteriet till hennes e-cigarett. I had the battery in this pocket and it was by itself. And what it did was it exploded through the pocket, charred every single thing, melted every single thing that I had in the bag. Nu kräver Mara ersättning från företaget som sålde e-cigaretten till henne och vill dessutom passa på att varna andra som använder liknande produkter. Just knowing that I have my child, I put my bag in the back seat, and my daughter in the car seat next to it, it's scary and it could happen to anyone, and I just want people to be aware.